Hej och varmt välkommen på gudstjänst här i Centrumkyrkan i Vinden. Idag ska vi få sjunga lovsång tillsammans under ledning av Dan Öberg. Och vår pastor Kristina Andersson kommer att predika för oss. Jag som står här heter Victoria Gäde och är ungdomsledare här i Centrumkyrkan. Vi ber för gudstjänsten. Tack Herre att du är här och att du är nära. Tack att du vill tala till oss idag, var och en. Tack att du ser oss allihopa. Du vet vad vi bär på. Du vet hur våra veckor har varit och du vet vad vi står inför nästa vecka, Herre. Tack Herre att vi får lämna allt, det som vi är glada för och det som tynger oss. Att vi får komma med det till dig. Komma med vår tacksamhet och komma med våra bördor. Tack Herre att du möter oss där vi är. Och jag ber att vi ska ha öppna hjärtan den här stunden nu. Öppna hjärtan för vad du vill säga till oss. Tack att vi får samlas inför dig. Amen. Och man kan ge via Swish. Och man kan också, om man är här på plats, så kan man ge i kollektboxen som står nere på det runda bordet. Då får man gå dit och så får man ge sin gåva där. Tack för din gåva. I'm not afraid to die.
Temat för den här gudstjänsten är Gör er inga bekymmer. Och jag tänkte berätta om ett tillfälle i mitt liv då jag fick uppleva hur Gud fanns nära i en tid då jag kände mig, eller en stund då jag kände mig orolig. Det var när jag gick bibelskola. Våren 2013 var det här. Och som en del av utbildningen skulle jag och min klass, vi var 7 personer, en liten klass, vi skulle åka ut på en Europaresa. Där syftet var att besöka platser som finns omnämnda i Bibeln. Vi satte oss i en minibuss, helt utan lärare. Våra lärare skulle ansluta senare under resan. Men i början så var vi helt själva. Vi satte oss i en minibuss och åkte genom Sverige under de första dagarna. Och sen, under den första riktiga resdagen, så skulle vi åka från Rostock i Tyskland över till Budapest i Ungern. Det var en lång resa, men ja, vi hade med oss lite underhållning och så i bilen och vi hade en GPS som vi följde, så det var liksom lugnt. Och det var väldigt speciellt att åka runt där, eller åka genom länderna i Europa och få se hur landskapet och arkitekturen och så, hur det förändrades varefter man åkte, och klimatet framför allt. Vi stannade vid lunchtid i Prag för att äta lunch då, laga och äta lunch. Vi stannade på en mack i utkanten av staden. Och när vi stod där och lagade mat på vårt gasolkök så hörde vi sirener som tjöt. Först ett fordon, sen ett till och sen ett till. Och vi skämtade lite, ja, det var väl lite halvskämt, vi var lite oroliga samtidigt att det var oss de var ute efter. För vi hade av misstag inte betalat vägtull. Men de kom aldrig till oss, som tur var, där vi stod bakom en mack i Prag. Utan vi kunde fortsätta vår resa på den tvättbrädeaktiga vägen där genom Tjeckien. Sen på kvällen så var det dags för middag. Återigen så stannade vi på en mack. Men den här gången så svängde vi av den stora motorvägen ganska ordentligt. Och kom in i ett litet samhälle som typ var som Vinden kanske i storlek. När vi sen skulle åka därifrån så hade GPSen räknat om rutten. Så vi skulle inte längre åka på stora motorvägar som vi hade gjort hela dagen hittills. Utan vi kom in på småvägar istället. Och vägarna blev bara mindre och mindre och det blev bara ödsligare och ödsligare. Och det började skymma mer och mer. Och det kändes som att vi aldrig skulle komma fram. Ingen av oss visste ju vart vi var, utan vi litade ju helt och hållet på GPSen och att den visste vad den gjorde. Men det kändes mer och mer hopplöst, tyckte jag. Det började skymma ännu mycket mer och det blev helt kolsvart ute. Det fanns inte en stad i närheten, utan det var bara åkermark och kanske något hus här och var. Det blev inte heller bättre när vi dessutom kom tillbaka till samma land som vi hade varit i redan för några timmar sedan. Och det kändes som att, hjälp, vi åker runt i cirklar. Dessutom så var det en klasskompis som fick ett telefonsamtal från sin mamma. Hon var orolig för oss, för det hade varit en explosion i Prag tidigare den dagen. Det var de sirenerna som vi hade hört. Och den information som vi fick då var att det var 40 personer som hade omkommit i en gasexplosion. Och då kändes det jätteläskigt. Vi var i närheten av en sån katastrof.
nu så här i efterhand när jag har gjort en faktacheck inför det här så var det ingen som omkom, utan det var 40 skadade, lindrigt skadade. Men informationen som jag hade då var att det var omkomna människor. Och det kändes fruktansvärt. Så läskigt att ha varit nära någonting så hemskt. Och det kändes så orättvist att 40 pers skulle ha förlorat livet den dagen. Så jag blev rädd. Vi var på väg ut i Europa mitt i ingenstans. Vi kände inte till någonting och vi skulle vara ute i 3 veckor. Det här var bara första dagen. Och vi hade redan fått vara med om någonting som ändå kändes ganska läskigt. Jag var rädd. Och mina klasskompisar märkte det att, ja, nej men, ja, Victoria, du behöver nog tröstas lite här, va? Så de pratade med mig, eller speciellt en klasskompis, och så bad de för mig att jag skulle få känna lugn och ro. Och en klasskompis sa det att, ja men Victoria, du måste ju känna tro på att Gud finns med i det här. Tro på att han ser oss. Och just då så kom vi in i ett litet samhälle. Jag har ingen aning om vad det hette och jag minns inte riktigt vart det var. Jag tror att det var i Slovakien. Och då körde vi förbi en anslagstavla där det finns 3 A4 papper uppsatta bredvid varandra. På det ena pappret stod det ett stort T. Precis som på den här lappen. På den andra så stod det ett stort R. Ska vi se. Och på den sista så var det ett O. Tro. Jag har ingen aning om vad det betydde på det språket där vi var. Men för mig så betydde det någonting i alla fall. Tro. Och som Kristina predikade över förra veckan. Känn ingen oro. Tro på Gud och tro på mig, säger Jesus. Och det här fick bli en påminnelse för mig om att Gud verkligen var med oss där och då. Sen var resan inte jättelätt de kommande veckorna, men vi hade Guds beskydd i alla fall, mitt i allt som hände. Och då får det bli en påminnelse för mig även nu, att i tider av rädsla och oro så får vi sätta vårt hopp till Gud. Vi får tro på honom. Yeah.
ska läsa en historia för er. För länge sedan utlyste kungen i ett land långt borta en tävling. Den konstnär som kunde måla en tavla som föreställde sandfri skulle få en riklig belöning. Och under de kommande månaderna så strömmade bidragen in. Efter att kungen länge och väl hade studerat tavlorna så stod valet till sist mellan två olika bidrag. Den första tavlan, den var en oerhört vacker bild av ett berg vid en sjö. De höga bergen med sina snöklädda toppar kontrasterade vackert mot den djupblå himlen. Bergen och träden avspeglades kristallklart i den blanka vattenytan. Och kungen, han tyckte om tavlan. Han tyckte det var fint. Men det var inte en självklar vinnare. Den andra tavlan, den var helt olik den första. Den föreställde ett brusande vattenfall där vattnet störtade ner längs en bergvägg. Himlen täcktes av mörka moln som gav intrycket av att ett oväder var på väg. Men den som tittade riktigt noga på tavlan upptäckte att alldeles i kanten av de nedstörtande vattenmassorna på en utskjutande klippa i bergväggen hade konstnären målat en fågel i sitt bo. Fågeln låg trygg trots dånet runt omkring. Vilken tavla tror ni vann? Den andra. Man får tycka annorlunda också. Vad sa du? Ja, du tror det för att fågeln var trygg. Ja. Så här säger kungen. Den andra tavlan är den vinnande tavlan. Den där vattnet störtade ner längs en bergvägg och fågeln låg trygg på en utskjutande kant. Så här sa kungen. För sann frid är inte frånvaro av storm. Sann frid är att hitta lugnet mitt i stormen. Vi ber välsignelsen över er innan ni ska gå iväg på söndags. Herren välsignar er och bevarar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och visa er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Låt oss be. Jesus Kristus, tack att du är mitt ibland oss. Vi ber att du kommer med din helige ande och öppnar ditt ord för oss. Du vet vad var och en av oss behöver bättre än vi vet det själva. Välsigna den här stunden. I Jesu namn. Amen. Förra söndagen då pratade vi om tillit och oro. Och vi blev påminda om den Gud som har skapat hela världen och stjärnorna och allt som finns i den.
men som också vill ha med dig och mig att göra. Gud har omsorg om varenda en av oss, ser hur vi har det och älskar oss oändligt. Vi vilar i Guds händer och hela världen vilar i Guds händer. Ibland när jag läser vissa bibelord då blir jag lite provocerad. Därför att enkelheten i det skrivna, det som står där kan gripa tag i mig och jag kan tänka, ja men så enkelt är det väl inte. Inte för mig i alla fall. Det bibelord som jag har valt idag, det är precis ett sånt ord. Det är väldigt enkelt, men ändå lite provocerande och för mig lite svårt. Kanske är det någon fler som delar det. Jag läser i Jesu namn från Filipperbrevet 4, vers 6 och 7. Gör er inga bekymmer, utan när ni åkallar och ber, tacka då Gud och låt honom få veta alla era önskningar. Då ska Guds frid, som är mera värd än allt vi tänker, ge era hjärtan och era tankar skydd i Kristus Jesus. Gör er inga bekymmer, så börjar texten. Ja, här är vi tillbaks, lite grann till förra veckans tema, till oron. Vad har du för bekymmer? Vilka problem brottas du med? Vad oroar du dig för? Gör er inga bekymmer. Skulle kanske kunna handla om att inte oroa sig därför att det du har idag räcker. Du behöver inte göra något mer bekymmer. Och släpa på. Jag har läst en bok av Max Lucado som heter Lämna dina bördor. Och så här skriver han om orons börda. Orons börda innehåller. Tänk om! Tänk om huset brinner ner! Eller frågan som många barn ställer sig. Vem ska jag bo hos om ni skiljer er? Det kan man oroa sig för. Eller... tänk om min man dör. Eller tänk om jag förlorar arbetet. Det ord som används i Nya testamentet för oro, det är ett grekiskt ord, merimnao. Och det är sammansatt av två andra grekiska ord. Meriso, som betyder att splittra, och nous, som betyder sinne. Det är en ganska bra förklaring till vad oron gör med oss. Den splittrar sinnet och orsakar ohälsa. Det är en dyr ovana och helt meningslös. Matteus 6 och 27, där säger Jesus: vem av er kan med sina bekymmer lägga en enda aln till sin livslängd? Och någon har sagt: oron är den ränta du får betala för bekymmer du tar ut i förskott. Väldigt, väldigt mycket av det vi oroar oss för, det händer inte. Och när andra svåra saker faktiskt händer, då skulle vi ha behövt den här bortslösade energin. Jag vet inte hur det är med dig, men när jag står inför någonting riktigt svårt så gör jag en liten tankevurpa. Jag kör i diket i tankarna och tänker att ja, men nu står jag inför något svårt så då måste jag i alla fall oroa mig för det. Så att jag i alla fall har gjort det. Och så kan jag säga till mig själv sen, ja men det var ju det jag visste. Jag visste ju att det inte skulle gå så bra. Fast här förstår jag mig inte riktigt på mig själv. Därför att det är verkligen en tankevurpa. Det är bortslösad energi. Ja, men vad ska vi göra då med oron? Jag går tillbaka till boken av Max Lucado. Han berättar om en man som oroade sig så mycket att han anställde en man för att oroa sig åt honom för 1 miljon kronor om året. Och så sen sa den här oroaren då till sin arbetsgivare:
varifrån ska du få 1 miljon kronor om året? Då svarade mannen, det är ditt bekymmer. Och tyvärr kan vi ju inte säga upp oss från oron. Eller göra som den här mannen, anställa någon för att oroa sig åt oss. Men Gud är faktiskt med oss. Ett annat ord som Jesus har sagt hittar vi i Markus 6 kapitel. Där står det så här. Gör er därför inga bekymmer för morgondagen. Den får själv bära sina bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga. Det är också lätt att säga och svårt att leva efter. Men det är ju faktiskt så. Vi har bara den här dagen. Vi har bara det som är idag. Ingen av oss vet med säkerhet vad som händer imorgon. Möt problemen idag med den kraft du har idag. Börja inte brottas med morgondagens problem förrän imorgon. Därför att du har inte morgondagens styrka än. Du har bara så det räcker just nu, idag. Paulus råd idag handlar om bön. Och det börjar med rådet, tacka Gud. Tacka då Gud, säger han till oss. Och tacksamheten, den innebär ju en fokusförflyttning, en hjälp att vidga perspektivet. Från bekymren till det som är gott och bra i våra liv. Och det kan handla om att titta bakåt på sitt liv. Ja, men hur har Gud varit med mig då? Vad hände då? Hur mötte han mig? Hur kom jag igenom? Det kan hjälpa oss idag med bekymren vi står inför idag. Och det hjälper också att flytta fokus från mig till Gud som är den som bär mitt liv. Och i den här boken av Max Lucado som jag läst, där berättar han också om tacksamhet. Och där berättar han om en missionär som var i Tobago och som skulle fira gudstjänst på ett lepracenter. Och han frågade den här missionären om det var någon där som hade en favoritsång. En kvinna vände sig om och han fick se det mest vanställda ansikte han någonsin sett. Hon hade varken öron eller näsa. Läpparna var borta. Men hon höjde en fingerlös hand och frågade, får vi sjunga Count Your Many Blessings? Räkna dina många välsignelser. Jag vet att just det här är ett ganska brutalt exempel. Och vi behöver inte i kramp tacka Gud. Det är inte det jag menar. Vi ska vara ärliga och finns det inget tack så kan vi vila i att det faktiskt en dag kommer. Men de allra flesta av oss är på något sätt inkrökna i sig själva och ser inte vem Gud är eller vad han gör. Eller kanske vi ibland inte vill se utan tänker att det vi har, det är vår rättighet. Men till exempel hälsa, det är en gåva, även om vi förstås har ett visst ansvar. Men i grunden är hälsa en gåva. Jag tror att vi är många, inklusive jag själv, som behöver öva sig på tacksamhet. Från de små sakerna i våra liv som faktiskt fungerar, till det stora i att vi är Guds barn och har frid med Gud. Med det sagt vill jag ändå påminna om att Gud bryr sig om de små detaljerna i våra liv. Jesus säger så här i Lukas, det 12 kapitlet. Säljs inte 5 sparvar för 2 kopparslantar, men ingen av dem är glömd av Gud. Och till och med hårstråna på hela huvuden är räknade. Var inte rädda, ni är mer värda än aldrig så många sparvar. Och vad ska Gud med antalet hårstrån till? Men jag tänker,
Just det där detaljerna, det visar att Gud bryr sig om hela vårt liv. Hela vårt liv. När ni åkallar och ber, låt honom få veta alla era önskningar, säger Paulus. Han säger när ni åkallar och ber. Inte om vi ber eller skulle ha lust att göra det, utan han skriver när. Det är en verklig uppmaning. Vi bekymmer, vänd dig till Gud. Be till honom, tala till honom som älskar dig mer än du förstår. Förra söndagen så hade jag med ett citat från en vän som har sagt: om nu Gud dött för oss, varför skulle han dumpa oss sen? Gud har inte dumpat oss, så vi kan med frimodighet komma med våra liv till honom. Max Lucado, han berättar också om Jesus i Getsemane, och där är ju Jesus fylld av rädsla, ångest och bävan. För det här är ju precis innan han ska bli fasttagen. Evangelisten Markus skriver att Jesus föll ner på marken. Och evangelisten Matteus skriver att Jesus var bedrövad ända till döds. Och Lukas berättar att Jesus hade ångest så att svetten droppade som blod. Hur skulle det se ut om du stod bakom ett av de här olivträden i Getsemane och kikade fram? Det är förstås mörkt. Det är natt. Låg Jesus ner på marken och slog med sina händer, skakade han av gråt. Och bönen till Gud: Abba, Fader, pappa, ta denna bägare ifrån mig. Kanske förmodde han knappt säga det. Eller kanske skrek han ut det. Hur orolig du än är, hur hopplöst det än känns, och även om rädslan har det i sitt grepp, så kom ihåg Jesus i Getsemane. Han har varit där, Jesus, på riktigt. Och uppmaningen är inte bara att tänka på Jesus, utan att göra som honom. Han var ärlig inför Gud, inför sin pappa. Säg som det är. Dunka i marken om du behöver det. Gråt om du behöver det. Öppna ditt hjärta för Gud. Var konkret. Berätta hur det är utan krusiduller. Därför att Gud har gott om tid och gott om medkänsla. Och Gud möter dig just där du är. Gud stillar inte alla våra stormar, men på något sätt så för han oss igenom. Tala med den som håller hela världen i sin hand. Hoppet finns hos honom. Ibland hjälper det konkreta och fysiska att gå in i en kyrka och kanske lägga en sten framme vid korset. Eller tända ett ljus. Eller så behöver du tala med någon. Vi är sända att hjälpa varandra, att bära varandras bördor. Och när man lättar sitt oroliga hjärta så får man hjälp att lyfta blicken. Att få perspektiv och hopp. Och vad du än säger till Gud, den ärlighet som du har inför Gud, kan aldrig någonsin göra att Gud skulle vända sig bort från dig. Han möter oss inte heller med förakt när vi inte orkar tro det bästa eller lita på honom. Gud möter oss där vi är. Gud möter dig där du är. Inte där vi vill eller tror att vi borde vara. Då skall Guds frid, som är mera värd än allt vi tänker, ge era hjärtan och era tankar skydd i Kristus Jesus. Vilket löfte! Då skall. Inte eventuellt om Gud har en bra dag och är på bra humör, så vill han möta mig.
utan då skall Guds frid, som är mera värd än allt vi tänker. Vi förstår inte det här. Eller i alla fall, jag kanske ska tala för mig själv. Jag förstår inte det här. Mera värd än allt jag tänker. Men hur stort är inte det? Därför att jag tänker och tror vissa saker om Gud. Du tänker och tror vissa saker om Gud. Teologer och andra kloka människor och kristna genom alla tider har tänkt och trott saker om Gud. Friden är mycket mer värd än det. Den är så dyrbar att vi inte ens kan tänka oss det. Därför att våra bilder och liknelser blir på något sätt platta. Våra hjärnor är väl för små, tänker jag, och räcker inte till. Det grekiska ordet för frid i Nya testamentet är airene, med reservation för uttalet. Och det betyder frid, fred, harmoni och ordning. Och i Gamla testamentet så är det hebreiska ordet shalom, som handlar om att vara hel, oskadd och sund. Friden har med Gud att göra. Och den bygger på ett faktiskt fridsförhållande med Gud kopplat till Jesus och det som hände på korset. Därför att det är Jesus som har öppnat vägen till frid, till verklig frid. Att ha frid med Gud handlar om att det är rätt ställt mellan mig och Gud. Relationen mellan Gud och människor blir återställd hel genom det Jesus gjorde på korset. Så att ha frid med Gud handlar om att jag har tagit emot det Jesus Kristus gjort för mig. Och den friden kan man på något sätt ställa sig under och ta skydd under. Och det här löftet om frid sitter ihop med att låta Gud ta hand om bekymren och oron. Lägga det hos Gud och låta det ligga där utan att plocka upp det igen. I Jesus Kristus får våra hjärtan och tankar skydd, därför att han själv har köpt frid åt oss. I Johannes 14 och 27 så står det: frid lämnar jag kvar åt er. Min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Känn ingen oro och tappa inte modet. Vi ber. Tack Gud att vi får komma till dig. Och som jag bad i början, så får vi komma med vår tacksamhet. Och vi får också komma med vår oro och våra bördor, Herre. Tack att vi får lägga det som tynger oss vid dig. Och att vi får låta det vara kvar där. Tack Herre att du omsluter oss på alla sidor och att du håller oss i din hand. Herre, hjälp oss att komma ihåg att du har skapat oss och du vet vad vi går igenom. Du vet vad vi känner och hur vi mår. Mycket bättre än vad vi vet er själva. Tack att vi får lita på dig och vila i dig. Lita på att du aldrig glömmer oss och att du alltid finns där. Oavsett hur vi känner det och oavsett hur vi mår, så är du alltid lika nära. Hjälp oss att bara få närma oss dig här. Jag ber att vi ska få känna din frid idag och alla dagar. Tack att du är här.
Den här sången vi sjöng nu, det är en travestering av ett ord som Gud gav till en hel nation, ett helt folk som hade det fruktansvärt kämpigt och var fyllda av oro på olika sätt. Men Guds tanke för de som fick höra det här ordet första gången var något helt annat än vad de upplevde och kände i sina hjärtan. Hela mänskligheten, kan vi nog säga, söker efter det som verkligen ger en botten. När det håller, det som man kan lita på. Det är väldigt förvirring i vår värld på alla möjliga sätt. Nationer, regeringar, väder och vindar, allt möjligt skapar rädsla och förvirring hos människor. Så också hos oss. Sjuk moral orsakar fruktansvärda bekymmer och oro hos många människor. Och den andliga tomheten som förtrycker människor, som gör att vi ropar efter guidning, efter tröst, efter frid. Det som Gud vill ge oss människor. I många kulturer så har man en i sin hälsningsfras, när man möter nya människor och givetvis sina gamla vänner också, så har man en önskan, fridshälsning. Fred och frid finns med i den hälsningen. Om du börjar kolla upp runt i många kulturer så kommer du upptäcka det. Jag kan inte så många språk. Men jag har hört många uttrycka sådana här saker på arabiska. Jag har hört israeler tala om shalom. Det är ord som Kristina nämnde om. Det är ett stort ord som har stor betydelse för oss människor. Det är mer än frånvaro av strid. Det är mer än bara lugn och ro. Det är ännu större än så. När Gud talar om sin frid, då betyder det att han talar om någonting, ett tillstånd eller en tillvaro eller en verklighet som om det aldrig har varit skadat eller trasigt. Finns det verkligen någonting sånt idag? Jo, hos Gud. All den trasighet, all den smärta, all den oro och ångest, den tog Jesus hand om en gång för alla. Och genom att lita på denne Jesus så får jag ta emot Guds frid in i mitt hjärta. Att ha frid med Gud, sa Kristina, är att ha upprättad relation med Gud själv. Och det är det viktigaste för oss. Och det är det viktigaste för Gud också i sin relation till oss. Han vill verkligen att vi ska ha det gott med varandra. Ja. Gud och vi. Jesus, han sa ju: min frid ger jag er. Det citatet, det är hörbart än idag. Och lika verkligt och lika mycket menat. Och det finns lika mycket kraft i det erbjudandet idag. Den frid som har en sån kvalitet, det håller alla dagar. Alla veckans dagar, även nätterna. Och jag
skulle vilja uppmuntra dig till att tro på den här kärleksfulla guden som har satsat allt för att ordna till det som inte vi klarar av. Och vi får öppna då för den frid som bara har Gud som källa. Och så får vi del av det och det blir en del av vårt liv. En del av vårt sätt att leva. För den frid som vi har skapats för. Har du frid med Gud? Om det inte är så, då vill jag att du ska vara helt övertygad om det. Du kan få det. Och Gud vill det med hela sitt hjärta. Bjud Jesus in i ditt hjärta. Bjud, säg till Jesus: här är jag. Ge mig din frid. Och Jesus är där med sin frid. Pröva och vänd dig till Jesus. Och gör det med ett ärligt, uppriktigt hjärta. Vi ska sjunga en liten sång här på slutet. Bara i dig har min själ sin ro. Bara i dig, min Gud. Vi ber tillsammans: vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet.
Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och bevarar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Amen. Och med det så vill jag tacka alla som har varit med den här gudstjänsten, alla som är här och alla som har tittat hemifrån på livesändningen. Och så önskar vi er en fortsatt bra dag.